Hej, välkomna till kvällens liveshow med Out North of Hövding. Mig, Anna från Out North, och så har vi Stina från Hövding här. Som vanligt, skriv gärna i kommentarsfältet vart ni är ifrån. Vi tycker det är jättekul att veta vart ni som tittar, kikar ifrån. Det känns som att ni är här i studion med oss. Vi har som sagt Stina från Hövding här. Kan inte du Stina berätta vad du gör på Hövding? Absolut. Jag jobbar på utvecklingsavdelningen på Hövding. Där jobbar jag med design och utveckling av de textila delarna av produkten. Så dels är det den yttre textila konstruktionen som skyddar airbaggen och som har funktionen med spricksömmarna. Och sen har vi skalen som man fäster utanpå för att kunna ändra utseendet, få lite mer personlig stil med sin Hövding, lite mer komfort och öka synligheten i trafiken. Spännande! Mm. Och just skalen kommer vi kika lite mer på här idag. Jag ser att vi har någon med oss från Östersund. Det är en bit från Växjö. Kul att ha dig med oss här idag. Du som tittar, chatta gärna med oss under sändningen. Ställ dina frågor, passa på att ställa dina frågor om skalen. För det är de vi kommer fokusera på framförallt här idag. Vi kommer prata lite designfokus och vi kommer prata lite material och sådär. Som vanligt tycker vi det är jättetrevligt när ni skickar lite hjärtan till oss genom att trycka på hjärtat. Så får vi lite extra kärlek här i studion. Under sändningens gång så kommer vi att visa produkterna vi pratar om i sändningens övre vänstra hörn. Så är man sugen på att kika närmare på någonting, läsa mer om något skal eller någon produkt vi pratar om, så är det bara att klicka där. Och vill man sen gå tillbaka och se alla produkterna så kan du se alla om du klickar på galgen längst ner på skärmen. Idag ska vi som sagt kika lite på ett gäng skal från Hövding. Och i samband med det så kör vi även ett erbjudande här i livesändningen. Köper du en Hövding så har du fram tills på söndag den 24 april erbjudandet att du får ett skal på köpet. Och skalet man får på köpet är det här spektrumskalet som jag tycker är riktigt snyggt. Det är ett lite mörkare, diskret skal. Och som sagt, fram tills på söndag 24 april, köp en Hövding. Du får skalet på köpet om du uppger koden Hövding3 i kassan. Men Stina, jag tänker att du skulle väl kunna börja med Hövdings, berätta lite kort om vad Hövding är och vad Hövding gör. Absolut. Hövding är en airbag för cyklister. Du bär det som en krage runt nacken, stänger den med dragkedjan. När du ska ut på din cykeltur, upp på din cykel, aktiverar du Hövdingen. Då kommer Hövdingen att läsa av ditt rörelsemönster 200 gånger per sekund. Och är det då så att olyckan är framme så kommer Hövdingen att lösa ut. Då vecklar airbaggen ut sig som en luva över huvudet. Så på 0,1 sekunder så har du skydd runt huvudet och samtidigt fixerar nacken. Så är det. Jag tänker att jag skulle kunna faktiskt sätta på mig en av de här Hövdingarna. Visa Absolut. Hur man sätter på sig den. Jag tar den med skalet vi har på erbjudande här också för att jag tycker den är väldigt snygg. Jag har idag en hoodtröja från Hellner på mig. Kan man hitta oss på Out North. Har en härlig huva. Och just eftersom att den har en huva så kommer jag att sätta Hövdingen utanpå. Så då spänner vi fast den så här. Den sitter så. Och så upp med dragkedjan. Aktiveringsflärpen har vi här. Den hade jag om jag var på min cykel nu aktiverat genom att sätta fast så här. Men eftersom jag inte är på cykel så kommer jag inte göra det. Men man aktiverar alltså sin Hövding genom att fästa flärpen här. Så ser den ut på. Och Stina, du har ju en, vad ska man säga, avmonterad skal här. Precis, vi kan börja med hur man sätter på skalet på Hövdingen. Då ska man börja med den dragkedjan som är längst. För man börjar alltid på insidan av Hövdingen. Så man har Hövdingen med insidan uppåt, boahjulet uppåt. Så börjar man med den dragkedjan. Så. Nästa steg är att ställa in storleken. Trycka ner boahjulet. Och sen får man prova sig fram vilken storlek man har. Sen trär man skalet över kåpan. Rätta till lite. Och sen avslutar man med den sista dragkedjan. Enkelt och smidigt. Ja. Och när du köper en Hövding så får man med ett skal från början, va? Basskal. Ja. Och det man kan göra då med skalen som vi kikar närmare på idag är att man kan byta ut basskalet till något av de här olika skalen.
Lite beroende på smak, stil, design. Och så har de ju lite olika synlighetsfunktionaliteter också som vi kommer gå in lite närmare på. Mm. Vi har fått en fråga här redan. Kan man använda skalet om hövdingen blåst upp? Absolut, det kan man göra. Då tar man bara av dragkedjorna på samma sätt. Och så kan man använda skalet så länge det är en samma generation hövding som man har haft sedan innan. Det här är ju generation 3, så de skalen passar då till generation 3. Man kan inte ha hövding 2-skal till hövding 3. Nej, ja, men det är bra att veta. Och nu, det var ju väldigt snabbt och smidigt att byta skalet på hövding. Men skulle du kunna berätta lite om just skalet? Varför ska man köpa till ett skal? Absolut. Med våra extra skal så får man lite mer komfort och funktion. Och det är framförallt insidestyget som skiljer sig lite från det här enkla svarta skalet som följer med produkten. Det är som ett första skydd då. Men det här har vi provat väldigt många olika material och kvaliteter just för att den sitter runt halsen. Man är dels väldigt känslig och får du fukt och värme och blir kall eller vad det blir så blir det obehag. Mm. Och den materialet som vi använder är en polyester. Och polyestern har ju i sig väldigt fina egenskaper just av att vara snabbtorkande och transportera bort fukt. Och det vi har här är dessutom en vad man kallar för wicking polyester. Så att de egenskaperna är förstärkta. Mm. Så att insidesmaterialet hjälper till att hålla dig torr och fräsch då. Både under och mellan cykelturerna. Ah. Nu när temperaturerna börjar gå upp lite grann så tänker jag spontant att det är superskönt att ha just en hövding. En hjälm kan bli ganska varm på huvudet ibland. Och just att hövding, de här skalorna kanske inte har det här fukttransporterande materialet. Det kan ju kännas ganska härligt nu, vårsommar. Absolut. En väldigt relevant fråga här. Är sugen på att testa en hövding, men vad är skillnaden mot en vanlig hjälm? Ja, det är ju framförallt att du bär den runt nacken. Du blir ju helt fri. Du kan ha mössa, keps nu kanske till exempel. Mm. Solhatt och så vidare. Mm. Du får dessutom ett oslagbart skydd om man jämför med en vanlig traditionell cykelhjälm. Så är hövdingen upp till 8 gånger säkrare. Hövdingen är upp till 8 gånger säkrare. Mm. Väldigt bra svar på den frågan. Mm. Fortsätt gärna ställ frågor. Stina, du är ju väldigt, du är expert på just material, för det är ju din roll på hövding. Yeah. Så har man några specifika frågor kring material eller funktionalitet kring just skalen, så passa på att ställa dem här när vi har en expert med oss. Men vi har ju lite olika varianter med oss idag. Mm. Vad kan du säga om den jag har på mig, spektrumvarianten? Ja, precis. Spektrum är ju en regnbågsreflex. Så att den, när ljuset faller på så kommer den att skimra då i regnbågens alla färger. Och när ljuset inte faller på så är den ganska diskret, lite mer så mörkgrå. Mm. Och det är ganska roligt för nu har jag sett mycket vänner och kollegor som har spektrumskalet. Och den passar på något sätt till alla stilar och jackor och färger. Det är som att den har alla färger i sig så den lyfter upp det man har på sig. Mm. Så att om man gillar att matcha så ska man gå för ett spektrum. Ja, ja men jag är med dig där. Jag tycker spektrum är riktigt snygg. Mm. Och som du säger, enkel att matcha. Och framförallt en av de stora fördelarna med den här och även den du har på dig och den vi har här är ju synligheten. Mm. Det är ju någonting vi pratar väldigt mycket om med just skalen. Mm. Varför är det viktigt att ha ett skal som ger dig extra synlighet? Det är ju viktigt i trafiken att få den extra synligheten som man kan få. Och till exempel det här skalet, Hi-Vis-skalet, där har vi jobbat med de elementen som ger mest synlighet både dag och nattid. Då. Vi har den Hi-Vis-gula färgen tillsammans med en kontrastfärg och även loggan är då i reflex. Mm. Och sen är ju reflex, precis som spektrum, är ju väldigt bra synlighet i trafiken. Och där har vi vårt airbag inside. Det har ju också en full reflex. Och just det här materialet är hövdingunikt. Det har vi tagit fram själva. Vi ville ha ett reflexmaterial där vi också kunde ha en text printad på. Och reflexmaterial består ju av mikroskopiska glaspärlor. Så det är en yta som man inte riktigt kan trycka på. Nej. Så då fick vi tänka till lite. Och då har vi jobbat med två material. Så att botten är en silverreflex. Och sen har vi ett meshmaterial där man trycker texten ovanpå. Och sen bondar man ihop de här två. Så att man får den här effekten av att det är en full reflex. Men den har också tryck på sig. Gud vad häftigt. Mm. Verkligen hövdingunikt. Ja. För det vet jag att jag läste någonstans att reflex är ett sånt material man inte kan trycka på. Och det har ni ju kommit runt här.
Ja, den är riktigt snygg den här också. Så vi har ju dessa tre, mycket synlighet. Ja. De är lite glattare i materialet. Jag ser vi har fått en fråga här om man kan sy fast egna grejer på sitt skal. Anta att man tänker någon typ av dekal eller så kanske. Mm, absolut. Tyvärr så kan man inte göra någonting egen monterat med skalen. Alla våra skal genomgår ju en grundlig testning, kvalitetskontroll. Mm. Och det är ju framförallt för att säkerställa att funktionen för airbaggen vid en upplåsning inte hindras. Och har man då gjort någonting eget, även om man bara sett fast någonting litet, så har vi ju inte testat det. Då kan vi heller inte säkerställa hövdingsfunktion. Nej, förstår. Det talar ytterligare för säkerheten med en hövding att även skalen har genomgått full testning. Mm. Ja, men det är en bra fråga. Mm. Vi har ju kikat lite på de här med ökad synlighet. Mm. Vi har ju några fler med oss här nere. Ja, precis. Vilka har vi med oss? Vi har Brasil och Leo. Ska se här. Vi kan börja med Leo. Den har ju som en liten drapering fram till. Mer som en scarf. Och sen har vi också reflexdetaljer ner till och upp till på skalet. Men det är då en ganska diskret reflex för att här har vi jobbat lite mer med fashion och med Leo-printet. Få lite mer den här ruffa sjalkänslan. Men det går alltid hem. Leo-print går ju aldrig i tiden. Det funkar ju alltid. Yeah. Och det är ju som sagt en väldigt snygg detalj med den här draperingen. Den blir lite sjalliknande. Det blir en accessoar på ett annat sätt. Du får säkerheten och stiligheten också. Mm. Precis. Likaså i Brasil. Mm. Exakt. Brasil, ska se om man kan se. Det är också ett tyg som har två dimensioner kan man säga. Botten är en jacquard så att det är ett eget mönster i själva tyget som är lite olika skimmer i. Och sen har man lagt det här printet ovanpå så då får man ett väldigt levande material vilket vi tyckte passar väldigt bra med just Brasil-mönstret. För färgerna blir väldigt skarpa och rapporten på tyget är också väldigt stor vilket gör att varje skal blir unikt i sitt uttryck. Detta skalet har ju två fåglar här. Nästa skal kanske har de här och så vidare. Så att man får ett unikt skal. Häftigt, så inget skal är det andra likt. Nej. Det är ganska tydligt att Airbag Inside, Hi-Vis och Spectrum är reflekterande. Mm. Hur är det med de här två? Har de någon typ av synlighet? Ja, alltså Leo har ju runt om kanten upp till är en svart reflex och likaså kanten ner till är också en svart reflex. Mm. I Brasil har vi låtit mönstret vara synligheten eftersom att det är så otroligt mycket färger i det så har vi valt att trycka på den mer där. Mm. Vi pratar mycket om ride safe, feel free och då är Brasil mer feel free i den aspekten. Okej, men fortfarande såklart med säkerheten av den hövding. Vi har fått en till fråga här. Måste man köpa till ett skal? Ja, hövding 3 är designad för att alltid användas med skal. Men du får ju med ett första skydd. Men vill du ha lite mer komfort och funktion och framförallt stil och synligheten i trafiken så får du köpa till ett extra skal. Mm. Och det finns ju som sagt en hel del att välja på här. Någonting som jag kan tänka mig att många där hemma funderar lite på är hur det fungerar att använda en hövding tillsammans med ett ytterplagg. Mm. Vi har plockat med oss 2 favoriter för att kunna demonstrera just detta. Jag tänker om du Stina skulle vilja testa en regnjacka och visa hur du kan använda den ihop med en hövding. Mm. Och jackan vi visar här är en Wings från Triton, en riktig storsäljare hos oss på Outnorth. Klingar fint ihop med hövding också. Den här finns ju precis som skalen här i flera olika färger. Man kan personalisera sin stil lite grann, precis som du kan göra med hövdingskalen. Och här har vi en snygg blå färg. Mm. Tar vi Hi-Vis. Så det är egentligen det man alltid ska tänka på om man har ytterplagg med huva är att aldrig täcka för spricksömmarna. Okay. Så spricksömmen löper ju upp till här. Så nu har jag precis som du lagt hövdingen i huvan. Mm. Vill jag sen ha till, om det är en regnig dag så att jag vill ha min regnhuva uppe på huvudet så får jag hövdingen runt om. Så att återigen, spricksömmarna måste alltid vara fria. Okej, och det är alltså sömmen här vi pratar om. Det är, som jag har förstått det, där airbaggen kommer yeah. Vid
eventuell olycka eller smäll. Mm. Vilket såklart gör det väldigt rimligt att man inte ska täcka för den. Så den är ju väldigt bra att tänka på att vill man ha huvan på sig, då sätter man hövdingen utanpå så att spiksömmen aldrig är täckt. Mm. Precis. Mm. Och det är samma sak om du vill ha en sjal eller någonting, något tunnare under hövdingen, att den hamnar så att spiksömmarna är fria. Mm. Och om man vill ha huvudbonad, fungerar det också? Hövding fungerar ju med de flesta huvudbonader. Mm. Mössor, keps är väl kanske läge mest för nu. Solhatt, buckethats och de typerna. Men har man någon mer ovanlig typ av huvudbonad eller kanske någon hårdare tofs uppe på, man känner sig osäker, så kan man alltid skicka en bild till oss så hjälper vi till med det helt enkelt. Ja, men det är jättebra att veta, för nu kommer vi som sagt gå mot varmare, soligare tider. Man kanske snarare skalar av ytterplaggen, men att man har någonting upp till istället. Så det är jättebra att veta. Vi har även en annan tunnare jacka. Jag tänker att jag skulle kunna visa hur det är med den, för den har en lite högre krage. Det är en superhärlig vårjacka från Didriksson. Och nu har jag ju både hoodie och hövding på mig. Väldigt enkelt att ta av och på dragkedjan. Hade jag hoppat av min cykel så hade jag avaktiverat den. Annars har vi här en jacka som är ganska hög i kragen. Blåser det mycket ute så vill man kanske att kragen ska kunna täcka på hela vägen upp här. Och ska jag då även ha min hövding på mig så sätter jag som sagt den här för att inte täcka den viktiga sömmen som skyddar mig. Och återigen aktiverar jag den så fäster jag den här. Men det gör jag när jag är på cykeln och det är ju inte nu. Så det funkar ju onekligen väldigt bra med ytterkläder. Väldigt mångsidigt. Jag tror att vi har... Ja, jag tror vi har det mesta här. Har du någonting du vill skicka med dig till de som tittar på idag? Vad de kan tänka på när de ska köpa ett skal till sin hövding? Alltså det är ju en smaksak helt klart. Vad man trivs i, vad man gillar. Jag tycker det finns en bra mix att välja på, men som sagt Spektrum är ju väldigt bra på det sättet att den funkar med allt och du får en full reflex och ja. Ja men precis, jag tänker jag kan passa på att visa Spektrum igen. Som sagt, väldigt diskret och snygg. Och Spektrumskalet får man på köpet om man köper en hövding fram tills på söndag den 24 april. Annars tror jag att det var allt vi hade för idag. Som sagt, passa på att utnyttja erbjudandet på skalen till söndagen den 24 april. Och annars säger jag stort tack till dig Stina för att du kom och var med oss här idag. Svarade på lite frågor och delade med dig av din expertis. Och stort tack till ni som har tittat. Alltid lika roligt att ha er med i kommentarsfältet. Och vill ni se sändningen igen så finns den alltid att se på outnorth.se. Och där hittar du också kommande sändningar. Så håll utkik där! Hejdå!